Hej allihop! Jag är tillbaka! Jag har ju haft en paus här på YouTube för att mitt mående har inte varit det bästa och jag har haft mycket annat på gång. Så därav inga uppladdningar, men nu börjar jag vara färdig med skolan och sånt, så jag kommer börja vara ledig och jag tänkte jag skulle återuppta min kanal. Före min paus hade jag lite schema att jag ladda upp på, vad är måndagar och torsdagar, tror jag. Jag tror det var måndag och torsdag. Ja, men i alla fall, jag tänker inte se något schema för mig ännu. Utan vi ser hur det går och hur jag orkar och OSV, OSV. Hör ni något ljud så är det för att min älskade skulle ta och spela lite spel med sina vänner. Så han är här i rummet bredvid. Jag tänkte, jag ska fixa mig för att vi ska på premiär med Fantastic Beasts 2, alltså Grindelwald's Crimes. Och här är premiär idag. Bion börjar 9:15, slutar 11:00 och jag tänkte att jag kanske skulle ta en sväng via baren för att Filippa ska ut idag. Så därför tänkte jag att ni ska få en liten get ready with me. Jag tänkte jag skulle samtidigt berätta vad som har pågått i mitt liv nu. Jag har haft en 8-veckors praktik, min sista praktik från skolan. Och det har varit jättetungt. Jag var ju sjukskriven hela sommaren på grund av utmattning. Så då att återgå till, jag har min spegel här, så därför kollar jag hit. Så att återgå som från att ha varit ledig hela sommaren till att direkt göra praktik 38 timmar i veckan var ett helvete, om man får säga så. Mitt mående har som rasat. Jag har som börjat må så mycket sämre under de 8 veckorna att jag som börjar må sämre än vad jag gjorde före jag sjukskrev mig på våren. Så jo, jag har som påverkat min sömn. Jag får sov 7-8 på kvällen och sov då i nästan typ 10 timmar tills jag skulle upp på praktik. Ändå var jag helt slut. Och förutom utmattningen så har jag också haft en grym ångest hela tiden. Och den ångesten har liksom varit med mig från då jag har vaknat på morgonen tills jag har gått och sov igen. Så jag har som varit en väldigt så här generell ångest. Och det har också påverkat min aptit. Så jag har haft väldigt svårt med maten, att äta någonting. Och då jag påverkar min aptit så får jag också väldigt mycket ångest på grund av det. För att jag har ju haft mycket ätstörda beteenden. Och jag liksom triggar igång dem. Så jag har haft dagar då jag har svalt mig själv under den här praktiken. Men ja, för att inte den här videon ska bli allt för negativ. Så I'm back now. Och jag har tisdag idag där jag filmar. Och jag har skola onsdag och torsdag. Och sen är jag typ färdig. Dimission har vi i mitten av december. Fram tills här så är jag helt ledig. Så jag kommer som sagt uppdatera här på min kanal. Ta hand om mig själv. All tid kommer gå till att sköta om mig själv. Och heja värld. Jag har funderat många gånger under den här praktiken på att sjukskriva mig igen. Men jag och min terapeut har kommit överens om att, eller vi kom fram till att det kanske inte hjälper mig så mycket att sjukskriva mig. Eftersom då jag var som tyngst så hade jag bara 3 veckor kvar. Så jag kom fram till att det är bättre att genomlid 3 veckorna. Och som låt all min energi gå åt praktiken och sen all ledig tid. Så använder jag till att återhämta mig. Till exempel att vila eller träffa kompisar. All crazy. Ska blända ut det snabbt. Så ja, vi kom underfund med att det är lika bra att jag gör det undan nu. För annars så hamnar jag ju att fundera hela tiden att okej, när känner jag mig redo nu då titta och gör de här sista veckorna som jag lämnar ogjorda. Så jag kämpar igenom allting och fan vad jag har varit duktig får jag nog säga. Alltså jag har varit så jävla duktig. Vad annat pågår i min förra video, jag kan lägga ett kort hit eller dit, vart det nu kommer. Så i min förra video så nämnde jag lite om ett projekt jag är med i.
med Yle, en serie. Så jag har hela tiden under de här veckorna filmat in material till serien. Vi så filmar vår vardag hela tiden och typ så här tankar och sånt. Och sen en gång i veckan så skickar jag in material dit till Yle. Så här har jag hållit på med. Men ja, annars så har jag som inte riktigt hänt någonting. Jag har varit på praktik, kommit hem, gått och sovit, varit på praktik, gått hem, kommit hem, gått och sovit. Vad ska vi ta nu? I think it's time for powder. Alltså, snart är det ju som jul också, herregud. Det är 13 november. Mitt löspuder börjar vara slut. Jag spänkar här. Ja, det börjar snart vara jul. Och jag funderar, alltså jag älskar jul. Okej, vem gillar inte jul? Men jag har funderat lite att det skulle vara ganska kul att om jag orkar, om jag så riktigt blir ivrig nu igen med mitt YouTube, att liksom gör någon julserie. Alltså det finns ju som en massa sån här typ vlogmas. Vad annat finns det? Nej, jag kommer inte på något annat, men till exempel vlogmas. Vissa så här YouTubers gör ju så att de lagar upp YouTube-videon som varje dag fram till jul. Det är kanske lite crazy, eller liksom jag tror det skulle vara skitjobbigt. Jag tror inte jag skulle bege mig in i något sånt. Men liksom att ladda upp så här julrelaterade videon. Typ någon sorts Emmas julkalender och sånt. Som inte varje dag, men som något sån här intervall. Eller hur man ska säga. Så något sånt kanske. Tycker ni att det låter som en bra idé, så kan ni ju som kommentera här nedanför och typ också gärna kommer några idéer. Att jag skulle till exempel kunna visa er då jag julpyntar. Och kanske någon sån här bakvideo då jag bakar. Kanske någon julklappstips eller någonting. Nå ja. Nu är vi bronsade och basen är som någorlunda färdig. Yes! Let's move on to brows. Alltså jag har provat den här NYX Micro Brow Pencil som är super smal, kan vis. Så det är smal är den. Den här har varit hypad länge. Så jag köpte den och den är så grymt bra. Är det några andra Harry Potter fans som ser på mina videon som också ska få och se på den här Beasts 2:an? I så fall så kan ni ju, om ni har sett den ännu, så ni kan ju som skriva ni har för förväntningar. Jag har superhöga förväntningar för att det är J.K. Rowling och Dumbledore ska vara med. Och när man alltså förra filmen var så jävla bra. Så jag har väldigt höga förväntningar nu. Men vi får ju se. Vad annat händer? I helgen, på lördag ska jag på ett event med frukostflickorna. Ni ska gå och följa frukostflickorna på Instagram och Facebook om ni bor i Vasa, för det är en supergrym kvinna, Mikaela Finne, som lagar, men som har, som är ägare av frukostflickorna, och hon ordnar sådana här evenemang åt kvinnor. Alltså mycket frukostevenemang, men till exempel för någon vecka sedan så var vi på ett kvällsevenemang där det var människor som pratade om så här hormonell obalans och så här naturpreparat, och det var som tillsammans med Vasa naturkost. Och nu på lördag så ska de ha frukost och då ska vi jag och Fanny ska få på det eventet och ät frukost på Marimekko. Och så får man alltså sådana här goodie bags. Och så är det som en massa kvinnor som riktigt så här girl power. Och alltså det är som så grymt mysigt. Och som så kul att det händer någonting. Och så man för jag typ gör ingenting. Så det är som kul att det är som, att det är någonting helt enkelt. Så jag rekommenderar om ni bor i Vasa eller kommer till Vasa, så ni ska försöka satsa på att få på något event. Nåja, jag tror jag går in på highlighter senare för att it's the grand finale. Jag har nämligen en ny att visa till er. Men vad ska vi köra på idag? Jag tror vi kör på någon sån här höstig. Nej, vi får se vad det blir. Jag ska inte säga något för man vet aldrig hur det slutar. Hehehe. Men nu du är tillbaka så ni får gärna som ge mig tips på vad ni vill se här under vintern. Och som
kom med önskemål. Och så jag får typ huvudvärk. Spänn upp mina ögonbryn. Jag kanske säger lite om hur länge sen här jag faktiskt har som sminkat mig. Jag är så ovan så jag får huvudvärk då jag spänner ut mina ögonlock. I didn't know that was a thing. No, man lär sig något nytt varje dag. Jag känner det här blev ganska intens. Vi ska nog ta en lite ljusare färg nu och försöka rädda situationen här. Jag är kanske inte så roligt att se på för jag är helt tyst. Alltså jag är som på riktigt så otroligt terapeutiskt att som fick sig. För jag typ inte har gjort det på vem vet hur länge. Nä nu. I think it's time to dra ut the grande finale. För att den här videon kommer bli skitlång och jag har inte så mycket att berätta mer. Jag bara flummar och på. Och det känns lite jobbigt. Jag är så ovan till film. Så det blir som... Jag vet inte vad den här videon blir till helt enkelt. Så, look at this. The star of the show. Jeffree Star. Och den här höllaten heter Ice Cold. Och jag har fått den av min langare. Alltså Emma i min klass. För hon sa att den var lite för intens. Och jag bara, well honey. Aldrig hittat en highlighter som är för intens. Jag ska inte säga så mycket utan ni får se the magic. Well hello. Fattar ni liksom what I'm talking about? Så jag blir mållös. Jag blir mållös. Lite under ögonbrynen. Lite på näsan. Och på nästippen. Och där. Everywhere. Jag blev lite mycket nog. Men ja, ni fattar vad jag snackar om. Så, nej hörni, nu börjar jag vara färdig och den här videon blir skitlång. Och jag har en mascara som jag inte riktigt gillar. False Lash Effect, Max Factor, Filippas favoritmascara. Men alltså jag kan inte med den här mascaran för den här, she's so thick. Så liksom då jag ska laga här så har jag här över hela mitt ansikte. Så jag tänkte, varför inte som avslut då vi är på topp för att jag har förstört allting. Vi gör det. Men ja, jag tackar er så jättemycket för att ni har sett så här långt den här videon. Och, nej men som sagt, kom med förslag. Vad vill ni se nu då min kanal kommer till liv? Och så ses vi förhoppningsvis snart. See you! Vad var jag sa?